Satellite Easy, ett klassiskt radiomodem från Sattel med bland annat kryptering och ett väldigt brett frekvensområde. Häng med, ska jag berätta mer. Satellite Easy är ett klassiskt radiomodem från Sattel med stöd för seriella gränssnitt som RS-232, RS-485 och RS-422. Satellite Easy är kompatibel med Sattel 3AS. Satellite Easy finns i modeller från 330 upp till 473 MHz i två modeller. Det finns en modell då som stöder 330 till 420 MHz och en modell från 403 till 473 MHz. Easy, den har också kryptering i senare modeller utav modemet, vilket gör att kommunikationen blir säkrare. Easy erbjuder säker kommunikation i nät där man behöver god tillgänglighet och snabba svarstider. Easy kan sitta installerat i fält i många, många år utan att du behöver tänka på din kommunikationsinfrastruktur. Easy är kompatibel med äldre Sattel 3AS-modem och det finns en rad olika modeller i Sattel Easy-familjen med både vattentäta modem och modem med högre uteffekt. Vill du veta mer om Sattel Easy, titta gärna på vår hemsida eller hör av dig till oss så kan vi berätta mer om vad produkten kan göra för just ditt nät. Tack för att du lyssnade!